God morgon hörni. Nu ska vi spela in en ny sån där snabbfilm. Ska ta och visa. Eskor får inte vara med. Han får vara här nere. Måste ju visa ingenjörsskopan. Kolla. Vi har ju efterfrågat en sån här gallerskopa länge. Och nu har han ju fått den. Med motor. Så tanken är ju att man skopar in en massa material här. Och så är det ju ingen botten. Och så är det här då motorn för att driva hela hejhået. Och så då med en sån jättefin fasterkoppling. Jag ser, ni får se den. Så. Nu ska inte jag stå här för han kommer säkert dra i spakarna. Han är ju lite busig. Jag ville inte stå. Ja men det blir väl bra. Jag ska göra så här. Jag vet inte om jag ska säga igen att det här blir ett snabbjobb. Jag har gjort det några gånger nu och då har det ju... Det har inte gått så jävla fort. Det har varit besvär. Men nu känner jag att det här finns potential för att det kan bli jävligt bra. Så jag tänker att ni ska få vara med. Jag ska bara berätta lite vad vi ska göra. Här nere. Vi ska se om ni kan se det. Där finns en jättegammal ventilstång. De har inget vatten här så vi ska ta och byta det. Är tanken. Hörrni, ni får vara med från start. Vi har ju blivit satt på diverse olika, ska jag inte säga dåliga projekt, men besvärliga, väldigt besvärliga projekt. Så nu det här känns, och jag har sagt det förut, det känns som en walk in the park, men man kanske får gå bet. Vi får se. Det här blir i alla fall en start, blir det. Ja, det ligger som ett lock i magen. Ja, ska hade du väl använda gallerskopan när du ställde dig sådär? Ja, jag ska bara ta bort den här avtäckningen. Är det stenigt var det? Den ligger, jag visade er att det är ju där runt omkring i den här brunns... Ja, vad säger man? Röret. Så jag ska bara spara ihop avtäckningen här på sidan. Och så ska Ösgård gallra den under tiden är tanken. Jag tror det var hans tanke i alla fall. Och så är ju det här en slänt så man måste ju... Jag måste ju som ta ut det här lite på sidan. Så. Alltså sten blir det ju, det kan ju kännas så. Det är ju fint om man kan göra, det tar ju lite längre tid men det blir en jäkla fin hög.
Jag har inte sett någon sten än. Det kanske inte är helt optimalt att hålla på så här, men det är kul att prova. Nu är det ju mer i utbildningstestsyfte vi faktiskt använder den här. I vanliga fall har jag brukat lägga upp en hög så jag skulle bara gått och plocka i den emellanåt. Men nu gör vi så här. Nej, fan vad den är guld nu den här skopan. Jag hade bara velat ha fram den här stången. Jag ser ju bara den där jävla Oh jävlar, där var den. Ja, nu är det lugnt. Nu har den kommit fram med. Det är lätt hänt att man skulle råka gräva på den där. Då blir det inga APT. Här vet jag ju att, ser ni något? Ja, ni ser någonting. Här vet jag att avloppet går ju på den här sidan vars jag är nu. Men det ska ju vara djupare och vi mätte ju, jag vet inte om jag hade kameran på. Men vi mätte ju. Vi mätte ju ner i ventilstången för att se hur djupt ner det var till ventilen. Och vi konstaterade att det var 1 emil djupt. Och det är ju då 1,90 för er som undrar det. Ja, det var nog den där jag var och tog när det snurrade till. Och ser ni, vi är ju typ midjedjupt och så det är ju en överkropps-Emil kvar ner. Och nu börjar det bli lite sent in på eftermiddagen och gubbarna har ju APT. Och Viktor ska till läkaren så vi ska inte gå ner något mycket mer på djupet än så här idag utan det blir mer show imorgon. Är tanken. För det är ju så att desto varje skoptag man tar då är man ju ett skoptag närmare att det kan gå jättedåligt. Alltså det är ju det som är så himla... Det är det som är lite kul med det här att det fort har det gått från jättebra till jättedåligt. Och jävligt kul att den kom till användning den här gallerskopan som nu skulle ha tjatat sig till. Vi har ju efterfrågat den länge, egentligen mest för sådana här saker. Och den har ju, jag menar som ni såg, den har ju betalat sig. Alltså det kommer ju bli hur bra som helst. Det är oroväckande mycket sten runt ventilstången. Va? Ska jag berätta vad som kommer hända snart, Emil? Snart kommer skopan studsa på en sten så där så bara tjong in i stången.
Kolla nu Ösgård, han kunde inte hålla sig. Vi har gallrat färdigt och så ser han bara storstyckena där. Ja men gör så där och så våldar du lite grann. Det blir fint på kamera det där. Så de förstår vad grejen med en gallerskopa är. Och nu är det typ bara rena stenar han tippar bort det. Nu kommer du att gallra igenom majoriteten av den där högen innan vi har kopplat åt ny ventil. Du kommer ju stå här och du. Jag tror ju nästan det där är med melodin, att jag bara öser upp så där och så går du och plockar eftersom. Än att jag ska fylla i skopan. Nu ska vi ta och parkera för idag. Vi hann ändå uträtta väldigt mycket. Det är det som är så skönt om man har en sån här pass ändå. Ja, vad ska man säga, stor maskin för ändamålet. Alltså den är jävligt smidig. Alltså det den har i smidighet, alltså det den förlorar på att inte ha en motvikt, tjänar den upp i smidighet. Och att den ändå är så pass stor att det händer mycket när man börjar gräva. Men så här är det också. Vi har ju haft en liten sorgens vecka på jobbet. Eller sorg är det väl inte. Det är väl egentligen när det är jag som tycker det är mest tråkigt. Men det är så här att jag kommer prova på ett nytt jobb. Och det är egentligen inte nytt utan det är någonting jag har velat göra i några år. Och nu har jag fått en guldchans serverad på ett silverfat. Eller vad man ska säga. Nej, men i ärlighetens namn så ska jag prova på att vara arbetsledare. Jag har ju tänkt på det här i många gånger de senaste 3-4 åren kanske. Jättemånga gånger de senaste 3-4 åren. Men sen samtidigt, jag är ju inte less, jag är fortfarande hungrig. Jag tycker det här är världens bästa jobb. Jag sa det precis till gubbarna också, att det är den här liksom lukten, alltså när man tar upp ett nytt fräscht nytt hål i marken, alltså den här lukten av liksom jord, sten och liksom det är en jäkligt god doft. Men hur som helst så har jag valt, jag känner väl ändå innerst inne, enkelt förklarat så känner jag att jag vill prova på det här för att veta om det är någonting för mig. Annars kommer jag gå med de här tankarna och känslorna inombords så att jag hade velat prova, och tackar jag nej så tror jag att, om jag känner mig själv rätt, att jag kommer gå och älta det här och fundera på, tänk om jag hade gjort så här. Tänk om det hade blivit jättebra. Eller så här kanske. Det här blev jättedåligt. Men då vet jag ju det. Nu ska jag sluta svamla med zoomen. Men jag tänkte bara säga, nu har jag ändå varit med mig länge. Och det här är inte slutet på kanalen. Kanalen kommer kunna fortgå. Men jag vet inte riktigt i vilket format eller hur. Eller sådär. Och det är som jag sa till gubbarna. Jag tycker det mest tråkigt är det för att jag trivs fruktansvärt bra. Och fruktansvärt bra i arbetslaget. Och framförallt fruktansvärt bra med Emil.
Men om ändå är tråkigt så måste man ju tänka någonstans framåt och sådär. Om inte annat så är jag jättevälkommen tillbaka hit. Så jag vet inte riktigt hur jag ska säga det här. Det är väldigt många tankar och känslor som har gått igenom mitt huvud rörande det här. Men det är väl det om det. Och det som kan vara väldigt bra att ta med sig från det här, som man nu kan säga till er så här, är ju att man behöver inte ha någon fancy super universitetsutbildning för att bli någonting. Jag har ju jobbat mig nu uppåt från botten och jag hoppas mitt steg här eller mitt tankesätt att det kan motivera andra unga eller nya att liksom bara för att man gör en grej idag så betyder inte det kan låsa upp många andra dörrar till någonting annat. Och i den här branschen är det verkligen så att är du bara driven och framåt så kan du gå hur långt som helst. Det är inte så att jag sitter på någon arbetsledarutbildning utan jag gick omvårdnadsprogrammet på gymnasiet och där började jag. Men då vet ni, vi ska fortsätta rulla den här filmen och det här är ingenting som kommer ske nu utan vi kommer ha tid över fler filmer att umgås och hänga och ha oss. Men jag känner i alla fall, jag ville få det sagt att jag ska prova på det här och så ser vi vad det blir. För att om det inte är något för mig, då vet jag det till sen. Då har jag i alla fall provat. Jag vet inte hur ni hade gjort, hur hade ni tänkt? Berätta för mig, för att jag har mått rent ut sagt skitdåligt. Jag har sagt det jättemånga gånger. Jag vet inte hur någonting som egentligen är så här bra kan kännas så dåligt. Fy fan. Jag blir ledsen bara av att jag tänker på det. Men jag tror i slutändan, om jag nu trivs så kommer det nog bli jättebra. Och jag tänker ju inte sluta med det här för det. Det är bara att det kommer fortsätta i ett annat format. Men vi tar det sen, vi ska fortsätta filmen. Nu vart det jävligt mycket tråkigt snack. Vi syns. Något som jag kanske hade velat förmedla med det jag precis sa där om att jag ska prova på ett annat jobb det är någonting som Emil sa till mig. Och det är att man ska inte vara rädd för att prova. Man måste prova i livet. Speciellt om man inte är riksgammal. Men det känns ändå jävligt trist eller tungt eller... Ja, jag vet inte riktigt exakt vad jag ska säga, men skicka mig gärna några stöttande kommentarer och skriv hur hade ni gjort? Hur hade ni tänkt? Gör jag rätt? Gör jag fel? Ingenting är ju för sent än och som sagt det här är ju ingenting som kommer... Det här kommer inte träda i kraft förrän till hösten, men det är ett beslut som måste tas. Så jag vet inte. Skriv en kommentar. Gärna något snällt. Det känns som att desto mer jag pratar om det, desto mer ledsen blir jag inombords. Ja. Men nu ska vi fortsätta. Jag orkar inte hålla på och deppa så här om det här jävla skiten. Helvetes jävla skit. Det blir nog bra. Men hörni, tack för att ni är med. Och som sagt, gillar ni filmen eller gillar ni någon av mina filmer så gilla och prenumerera gärna på kanalen. Jag säger det jämt, men jag ser ju det på statistiken. Det blir ingen skillnad. Det är typ 60% som inte gör det. Jag ska ta och visa er också hålet så att ni får se. Det är så här. Så här är vi nu. Det är den här vi följer med. Neråt. Den stången. 1 Emil lång. Så det här har vi lösa på typ ingen tid alls. Det är ju ganska nice. Det var jävligt stenigt. Väldigt mycket sprängsten och sådär. Men det går bra. Nu tar vi kväll. Ikväll ska vi ut och cykla. Kanske hoppas på inga benbrott. Och så kan jag säga också så här. Jag är fan jäkligt nöjd med den här kameran. Den överträffar alla mina förväntningar. Speciellt med det här superfästet. För då kan jag sätta den typ så här. Så kan jag playa på mig själv. Sätta på skopan. Och så kan jag... Ja, den är jävligt smart. Men om den glömmer bort mig om jag gör så här. Nu glömde den nog bort mig. Nej, nu kom den ihåg mig. Hej, tjena. Ja, men den följer med väldigt bra, säger jag. Sen är det jävligt mycket inställningar och grejer. Men så här är den ju riktigt jävla smart. Det är kul. Kul med teknik. Då kan man ju gå runt och så kan man... Jag vet inte exakt vad den har för limits, men det är väl något sånt här. Där tar det nog stopp. Ja, men hörni, vi fortsätter imorgon. Vi hörs. Kom man. Stjärnan.
Hörrni, idag ska vi ta och fortsätta våran lilla grop. Vad ska vi göra, Viktor? Ska byta ventil. Det var det här vi gjorde igår. Det går fan ganska fort när man ändå har lite för stor maskin för sånt här. Ja. Nej, men det blir bra. Jag ska ta och sätta upp kameran här ute. Var fan ska vi sätta den? Det kanske räcker där. Nej, men jag får ju gräva där vart du står då. Och så får vi gå ner en spade till. Ja, precis. Jag tänker det. Vi har ju som ingen aning hur... Jag tror inte det är jättelångt till huvudledningen. Men... vi försöker ta oss ner precis här. Så gott det går. Jag börjar fundera om du ska försöka. Nu vet jag att grävarna är inte lika stark den vägen. Men att ha skopan tvärsom och ta åt det här hållet. Så att vi inte tar stenar och trycker ditåt. Om huvudledningen är där, tänker jag. Det går nog att lösa. Men det är ju... Filmskit. Jag hade tappat så jäkla många visningar om vi skulle börja prata vilhelminska här. YouTube Translate vet inte vad den ska göra. Så jag ska... Jävlar. Nej. Wow.
Snyggt. Det har ju typ stopp exakt överallt. Ja. Jag var helt ärlig så det här är nog ett av de värre ställena. Alltså stenmässigt som jag har varit. Nu är ju så stenarna ligger som ändå relativt löst, men det var väldigt mycket sten. Då har du sten. Så det är toppen som sten. Jag ser här. Det ser ut bakgrund. Alltså jag puttade ju väldigt mycket. Den rörde sig obehagligt mycket där. Ja, sån. Den rörde sig väldigt mycket. Den är god och lös. Eller kan jag få ta från var du står och så framför ventilen snett hitåt? Jag tänker på den här sidan. Eller här. Både och. Jag börjar här då. Jag tänker här har ju någon höjd att gå efter. Ja. Jag kan säga stopp om du är sån här. Jag är såna här hårda jävlar, de ger ju som inte någonting. Ja, nej. Okej. Nej, jag känner grejen är att jag kan trycka en sten på ledningen. Där borde jag inte ta det på våran sida. Jag är likadant. Det skymmer ju lite så bra. Ja, Victor, du är fin men du är inte genomskinlig. Det är ingen djup. Kan ta en till närmare kåken. Ja, det är med. Jag tror inte jag tar något mer. Eller vill du det? Jag rensar bara upp här. Då. Man kom lite snett här och så mot min vänstra sida. Ja, vad dåligt. Ja. Den är lite för bred. Jag tar ut en till. Ja, hörru Victor, jag hade ju hunnit stänga av kameran, men kan du visa där igen på sidan? Håll med spaden på det grävdjup vi höll. Ja. Ja, tur ibland. Jajamän. Det är 8 centimeter. Ja, men då har man ju, eller har 7 till man kanske. Ja, det är ju 80 millimeter. Det var ju långt ifrån. Precis. Alltså det känns som att såna här grejer gör jag lite för ofta för att det ska kännas bekvämt. Men det har ju en tendens att gå bra och det är jävligt kul. Det blir mindre skott för gubbarna. Men ja, det är ju det. Det är som jag sa tidigare att det kan vara ett skoptag för mycket som gör hela alltet sådär. Som gör att någonting jättebra kan bli fort ganska dåligt. Det är inga men små pjäser heller. Också. Gubbarna har ju börjat säga att jag sitter i skjortan. Den här, den har varit med. Ja, det var kul att visa er det där.
Nu ska vi ta och, där får inte ni se. Men vi ska ta och göra lite förändringar i gropen här. Och så playar väl kameran, men vi börjar lägga igen där igen. Berg, hörni, vi syns på en stund. Hörni, nu är det en ny dag, fredag morgon. Jag ska visa er det fortsättning på det vi gjorde innan det började regna här. Den här kameran tycker inte om regn. Men jag ska ta och vända kameran så ska ni få se. Och så ska jag berätta vad vi ska göra idag. Det är så här. Det var det här jag inte riktigt fick visa på, men nu är det ju lugnt. Här kan ni se vad vi har gjort. Vi har bytt ut en ventil och så har vi satt en ny stång. Skyddsfyllt och så har vi lagt av det här finare materialet. Jag ska ta och visa er det också. För egentligen, det blir ju... Emil har jobbat natt i natt. Vi har inget traktorbehov så traktorn är på annat. Så jag är här själv idag och ska liksom städa av. Jag ska ta och städa av allt det här. Ursäkta, jag var tvungen att svara i telefon. Men jag ska ta och visa. Satan, nu börjar det regna. Det här är ju det vi ska ta och lägga ner i gropen igen. Och ni ska få se vilken jävla skillnad det har gjort med gallerskopan. Det här är ju då högen som är ogallrad. Kanske inte så svårt att se det när man kollar på allt det här. Det är ju en del sten. Och ska ni få se här. Det här är ju då den finare högen. Nu har ju de små stenarna där och rullat in, men det här är ju alltså 10 av 10 material. Så min tanke är att jag ska ta det här egentligen längst ner runt stången och så sen det här, det här som ovanpå. Och så försöka gömma alla stenar och få till en fin slät yta. För det här kommer ju få sätta sig i sin egen takt, om man kan säga så. Jag hoppar in och så sätter jag igång kameran och så kör vi. Det blir nog kul. Det här är ju väldigt en mysfredag. Ja, vi sätter väl igång. Största problemet här kommer ju bli, och det är ju ganska mycket sten alltså. Så jag tänkte försöka spara lite av det absolut finaste till toppen. Det kommer bli en ganska rejäl bulle kan jag tro. Men det får bli vad det blir. Men jag sparar av det finare så jag kan lägga det högst upp då för att dra till en färdig fin yta. Och här vill jag ju, i och med att det är så jäkla mycket sten också, så vill jag ju i största möjliga mån. Här är det ju extra viktigt att man lägger materialet, alltså stenen och skiten, alltså mot schaktväggen så att ni ser ju hur de rullar ner. Men så att man kan försöka hålla ventilstången hyfsat fri. Då kan jag ju ta med det här materialet. Så här. En sån jäkla skillnad när man har fått det gallrat liksom en gång. Så där, och så kan jag då nu fortsätta fylla uppåt. Nu har jag ju som säkrat upp stången en bit till. Jag tror jag kommer ta, det här är ju inte en hårdgjord yta, så jag tror jag bara kommer packa upp det med skopan. Dunka lite grann och platta till det. Jag tror att så får det bli.
så regnar det. Var det något jag fick höra så var det att den här kameran skulle inte vara ute i regn. Men det gick ju sådär superbra. Så. Så här. Så. Ny ventil. Och den här är ju teleskopisk så nu har vi ju dragit upp den. Så kan vi bara ta och stampa ner den så här. Så. Mycket fint. Ja, det har varit bra där. Hörrni, nu tar jag och avrundar den här filmen. Supertack för att ni har kollat. Gilla filmen, prenumerera på kanalen och så syns vi sen. Hörs hörni, hej!